till Försäkringskassan när det gäller rätten till personlig assistans. Kritiken mot regeringen har ju varit hård den senaste tiden och regeringen har anklagats för att ha uppmanat Försäkringskassan att spara på assistanstimmarna. Sen i somras har många blivit av med sina personliga assistenter och regeringen har anklagats för att ha påverkat Försäkringskassan att bli hårdare. Det regleringsbrev som styr Försäkringskassan inleds nämligen med en tydlig uppmaning att bryta utvecklingen av antalet assistenttimmar. Nu flyttar man ner stycket och formulerar om det lite grann. Men betyder den här omformuleringen någonting för brukarna? Den här... Nej, det gör den inte egentligen. Därför att meningen med reformen är samma som tidigare. Vi har inte ändrat lagen. Lagen ligger kvar. På Neuroförbundet, som har många medlemmar som blivit av med assistanstimmar, ger man inte mycket förändringen. Det är inget som har förändrats i sak, mer än att det är lite mjukare, det kommer på slutet. Man ska fokusera mer på brottslighet och fusk, då, särskilt då med tanke på det ökade timantalet. Kommer det ha någon betydelse för brukarna, tror du? Nej, det tror jag inte. Jag tror att utvecklingen kommer att fortsätta så som den har varit. Det krävs en lagändring för att det ska göra någon skillnad nu för brukarna. Regeringen låter nu utreda vilka konsekvenser den skärpta praxisen fått och om det behövs några lagändringar.